Festen har börjat, musiken är stark. Insvevarna är man på morgonen. Vi umgås bland skuggor. Konstatera att bingofesten, den är här. Och ni ska känna er varmt, varmt välkomna allihopa. Jag kan säga att vi har maximerat våra vinster här ikväll. Hur har vi gjort då? Jo, vi har tagit hit våran enorma, den jättestora, gigantiska bingolotten. Och så har vi fyllt den med vinster till alla er där hemma. Den har alltså ett värde på 11 232 500 kronor. Snacka om pangvinster, va? Och ikväll, för att maximera era vinstchanser, så spelar vi inte tre, utan hela fyra bingospel. Och om du inte har skaffat en lott än, passa på att göra det med en gång. Ni hittar ju dem inne på bingolotto.se eller i våran app. Där finns både enkellotter och dubbellotter kvar till ditt förfogande. Se till att också du är med hela kvällen. Ja, men visst, och en som verkligen är med hela kvällen är ingen mindre än den fantastiska, charmerande, underbara Anna Berg.